Cleansing cream från Momsan Organic är en härligt krämig ansiktsrengöring baserad på ricinolja, cheasmör och citrongräs. Den här tar skonsamt men effektivt bort både smuts och orenheter i huden och passar alla hudtyper med främst en normal till torr hud eller en aknebenägen hud. Applicera på torr hud, massera upp med vatten och skölj sen av. Vill du kan du ta hjälp av tvättsvampar eller en ansiktshandduk när du ska tvätta bort produkten. Förutom att använda den som en ansiktsrengöring så kan du också låta den ligga på som en rengörande ansiktsmask. Främst kanske i T-zonen där man har lite förstorade porer och vill hålla lite extra rent. Då låter du den ligga på i 3-5 minuter och tvättar sen av. Eller droppa ett par droppar i ditt eller barnens badvatten för ett mjukgörande bad. Eller blanda lika delar cleansing cream med Momsans body lotion för en stärkande hårinpackning eller hårbalsam.